Hur går det tycker du? Jo, det går nog så. Ska det bli något? Det är lite kallt. Ja. Ja. Men har du gjort så? Ja, ja. För att blöta det en 5 minuter så är det egentligen. Först då? Och sen är det kallt. Om man blåsar så den blir varmare så stämmer det inte. Det är tur det är sista matchen nu. Ja. Sten ser glad ut. Det är sista matchen. Är det semester sen eller? Nej, men det är en förväntansfull match. Med tanke på dramatiken i topp och vår fjärde placering. Semester, där har man inte den här branschen. Så att det är lugnt. Det kan aldrig fatta ut. Och ytterligare en entusiast. Yes. Sista matchen för säsongen. Vad tycker du om året som har varit? Ja, inte riktigt lika bra som tidigare, men vi får bara se framåt. Ja. Och nu 10 säsonger, 8 utav dem medalj och 2 utav dem 4-5. Ja. Eller 5-6. Ja, men att nu jag idag liksom ser vi fram emot att hylla Anders och Andreas. Nu slutar ju de gamla där och blir bara småpojkar kvar sen. Ja. Ja, gamla ja. Jämfört med dig och mig är de ju barn. Ha det gott. Åh, den glade bagaren. Då kanske vi kan få en sång här också samtidigt, eller? Va? Tror du lurt? Och titta här. Hey! Jag bara dräller in kändisar här. Sminkat er och det sista matchen va, så tänkte jag att då kunde ni få vara med lite grann. Hur har året varit? Kanonbra. Kunde ha varit bättre men ganska bra. Det räcker med. Det är jättebra. Det är bland de bästa åren i historien. Kanonår har det varit. Och sen hälsning till Anders och Andreas eller? Ja, absolut. Thank you.
Spelarna har sina bronsmedaljer i Fotbollförbundet.
vi vill börja med att avtacka en av våra allra största trotjänare, nummer 15, Andreas Larsson.
är den bästa publik och bästa människor som finns. Jag älskar er. Det har varit en ära att spela här i alla dessa år. Tack! Nej, men att få stå här vid sidan med en sån här fantastisk fotbollsspelare, men framförallt en fantastisk människa, det känns grymt. Man hade väl en bild av vad som skulle hända idag, men det här, jag vet inte för allt. Den känslan när man gick in på plan idag, den var... svårt att beskriva, alltså. Det var rysningar i alla fall. En otrolig publik och fantastiska människor. Vad ska man säga? Det är svårt att beskriva med ord vad Älvsborg har betytt för mig och vad ni har betytt. Det är ni som har gjort det här till världens bästa jobb och det har varit ett nöje att komma hit varje dag och träna till match. Så tack till er. Jag har varit med andra familj. Tack. Det var en sak jag skulle vilja säga som kanske är lite tidigt. Ja, den är väldigt känslosam för mig och säkert för många här också. Men jag har tänkt länge på det här och jag ska... När jag lämnade för England så slängde jag upp alla mina kläder, mina skor, benbullar, allting. Det kommer jag inte göra idag däremot, utan jag har två personer som jag gärna hade velat se här idag. Det är dels min fantastiska svärmor som gick bort för 5 år sedan, som hade gärna velat vara här. Och det är Claes, som båda har försvunnit, lämnat oss. Jag kommer att aktionera ut mina skor, mina tröjor, skorna som jag gjorde mitt sista mål mot IFK Göteborgen hemma. Det kommer kunna lägga ut på hemsidan och allting kommer gå till cancerfonden. Jag hoppas att ni respekterar det. Tack så mycket! Vi har rätt så bra koll på deras anfall under den perioden. De är ju vassa på hemmaplan Älvsborg och får ju till såklart. Jag kan inte hålla dem ifrån och inte anfalla eller komma till avslut. Men vi lyckas ändå göra det så svårt som vi bara kan för dem. Men sen så sätter de i högsta fart efter paus och då hänger vi inte riktigt med tempot. Och då visar de sitt rätta jag. Och vi kommer lite till korta. Vi har en bra chans att... Hakim kan sätta 2-2 och få kontakt igen, men när vi inte lyckas sätta det så känns det som att matchen glider oss i händerna.
Precis som avsluten och bollinnehavet visar så vinner Elfsborg rättvist. Tack. Magnus Haglund? Yes. Ja, vi Hasse säger det mesta eller allt rätt tycker jag. Falkenberg gör det svårt för oss i första, vi har några chanser, men vi är lite spända. Det var en match där det som kändes att det här var något extra. Man kände själv före matchen att man nästan var lite extra nervös. Så det var ju vi spelade för medaljen och ökad Europaplats. Vi spelar för Andreas och Anders sista match och få en fin upplevelse. Vi har fått över 10 000 människor komma hit och följa detta. Så det kändes ju otroligt viktigt för oss att vi liksom skulle klara detta och vinna matchen och helst spela bra också. Så det blev inte precis som vi önskade första. Några chanser och hyfsat spel, men Falkenberg gör det bra och tar dessutom ledningen. Så klart då är vi lite i brygga samtidigt som vi vet då att i Malmö så har det utvisning, tidig utvisning på Marcus Rosenberg och det blev efterhand Norrköpings ledning. Så det är klart att det fanns ju bara ett läge och sen så pratade vi ihop oss i halvlek att nu släpper vi alla eventuella handbromsar och nu kör vi. Och nu ska vi bara vinna den här matchen. Och så blir det högsta fart från början och får göra två väldigt fina mål direkt när andra halvlek startar i princip. Och sen så blev det en kort period där jag går lite i stå och sen så gör vi trean och sen så har vi god kontroll på händelserna, gör alltså fyra mål i andra halvlek och är ju jätteglad att vi tar medalj och att vi då givetvis ökar våra chanser dramatiskt att få spela i Europa nästa år, även om det inte är på något sätt givet. Och så var det otroligt härligt att laget och killarna tillsammans då med Anders Svensson och Klarstad får liksom gå i mål med en seger och göra fyra mål då. Just målskyttet har varit en väldigt positiv sak den här säsongen. Jag har gjort 59 mål på 30 matchen. Det är alltså rekord i alla fall. Jag har inte koll på hur det var på 30-talet, Jan Hansson. Men det har ju du. Men i alla fall i den här 30-matchers-serien så har vi inte gjort så många mål innan. Vi hade 55 innan 2011. Så gjorde vi. Så 59 mål, alltså väldigt nära två mål i snitt. Så det är vi såklart jätteglada för. Och vi är jätteglada för medaljen. Och vi är jätteglada att vi fick vinna Klarström som Anders sista match. Tack. Tack. Oh, my God.